Hej! Jag heter Andreas Neves och jobbar som hantverkslärare här på Vindelns folkhögskola. Och vi gör en film här nu som handlar om karvsnitt. Och i den här filmen ska jag visa hur man gör och förklara lite grann vad det är och så. Och vad är då ett karvsnitt? Jo, karvsnitt är ett slags djupreliefmönster. Ett geometriskt mönster som man skär fram ur trä i det här fallet. Historiskt sett så har det gjorts även i sten och i läder och horn till exempel och andra material. Men idag ska jag visa hur man skär karvsnitt i trä, vilket är kanske också det mest vanliga idag. Det som är typiskt och karaktäriserande för det här karvsnittet är den här V-formen. Och man ser det här mönstret går igenom med väldigt stora variationer och har funnits väldigt långt tillbaks till i tiden. Det är inte särskilt svårt att lära sig och det är fantastiskt roligt att hålla på med. Du behöver inte ha så mycket utrustning dessutom. Du kan sitta hemma i köket och skära. Så att behöver ingen avancerad verkstad eller sådär, utan ett lämpligt material och en kniv egentligen, så har du det mesta. Så här har jag då några exempel på hur det kan se ut och den här filmen kommer att handla om. Det finns andra typer av karvsnitt också som har lite mer form i sig. Och då blir det, vi ska se vart jag har de bitarna, här. Då finns det nagelsnitt som vi kan se här, lite mer rundare former. Och så har det här fiskfjällssnittet som vi har här. Och man kan även jobba med runda former. Till exempel ett sånt här typ av karvsnitt som ni ser här inne i botten på den här äggostformen som jag har hämtat i Bohuslän. Exempel på karvsnitt på andra slöjdade föremål har vi här. Här har vi en skärbräda som är gjord av Ylva Göransson som bor i Brån strax utanför Umeå. Otroligt duktig karvsnittare. Och en annan som använder sig av karvsnitt har vi här. Han heter Jögge Sundqvist som har gjort den här skeden. Och ni kan se här på skaftet hur han har förgyllt den här skeden med lite schyssta hack sådär, som dekor på en fin sked. Och det är som sagt, det är inte svårt. Jag tänkte bara snabbt visa hur enkelt det kan vara att göra karvsnitt. Så ska jag visa lite mer, gå igenom lite mer noggrannare strax. Men 3 stick och då har du kommit ganska långt. Här har vi ett första stick, ett nedstick där och ett nedstick till. Då har vi kaparfibrer och så har vi det tredje snittet där jag skär bort material. Så har vi gjort ett karvsnitt. Den enklaste formen. Vad typ av material är det vi jobbar i? I det här fallet så är det lind. Det går ju givetvis att använda andra träslag också, men lind är ju jättesnällt träslag just utifrån att det är ganska mjukt. Ju hårdare träslag du använder desto mer motstånd blir det när du skär med verktyget och därav blir det lite tyngre för kroppen. Karvsnittskniven ser ut på det här viset som jag använder, som jag tycker om. Det är Klösli som har gjort den här. Det finns varianter av karvsnittsknivar som ser olika ut. Kan se ut på det här viset också. De gör samma jobb, men greppet blir lite annorlunda när man jobbar med de här. Och så det är lite grann efter tycke och smak vilken typ av karvsnitt man väljer då. Så det är i princip det. Jag brukar ha ett sånt här glidskydd som man lägger under mattor, som jag lägger här mellan träbiten och min arbetsbänk, just för att det ska ligga still och så inte
jag behöver hålla fast träbiten så mycket när jag skär då, utan jag kan fokusera på att få till de här linjerna så bra som möjligt istället. Ni ser här, den här träbiten har ett rutmönster, och det här rutmönstret finns här som stödlinjer för oss när vi ska skära. Det går givetvis att skära utan stödlinjer, men då är det ju risken att man tappar symmetrin i det här mönstret. Så att, är man novis är det att rekommendera att jobba med att rita upp ett sånt här rutmönster först innan man kör igång. Och då ska vi se att vi har den träbiten. Här, jo. Vad man gör för att ta fram det här rutmönstret. Ta en linjal, mät upp så att du får en centimeter, sätt en prick på varje centimeter. Och då så du har som en referenspunkt. Och använd gärna en vass penna så att punkten blir väldigt precis och linjerna blir så tunna som möjligt, så att ni får ju skarpare och tunnare linjer ni har, desto bättre blir precisionen sen i symmetrin i mönstret. Så man drar så här från punkt till punkt. Och mäter även ut en centimeter mellan varje här, och då kan jag ta fram en vinkelhake och drar ut de här linjerna. Och så vidare och så vidare. Och slutligen så ska vi dra lite diagonaler i de här rutorna också, så att vi får fram de stödlinjerna där som ska hjälpa oss att få till de här små vinklarna som blir i de här karvsnitten. Det här ser helt tokigt ut, men ni förstår principen. Jag har genat lite grann på tvärsen här, gick inte riktigt från hörn till hörn. Det ska bli något som ser ut så här, där ni ser att man får som en 45-gradare i varje ruta. Okej. Så vi har ritat upp det här. Vi har vi har verktygen och vi är förberedda. Och som sagt, det här med att göra karvsnitt är tämligen enkelt. Första snittet är ett nedstick. Här kapar vi fibrer. Jag sätter ner karvsnittskniven så att den går ganska rakt ner. Och sen vinklar jag ut den bara tills den här snittet kommer till hörnet av den här uppritade ytan jag har här. Och så stick nummer 2. Sätter ner spetsen och drar ut. Och det tredje sticket, där ska jag ta bort material. Och här gäller det att hitta vinkeln. Så är jag alldeles för brant ner här, då blir det att jag tar alldeles för mycket. Utan hellre att man är lite för flack än att man är för brant. Det blir lättare att få bort material om man har en ganska låg vinkel här. Så på 3 stick alltså. 1, 2 och 3. Får du bort en liten facett här då. Och så jobbar man sig vidare. Och matar på. Och det ser ganska enkelt ut från början, men ju fler rutor man får till, och det här mönstret börjar ta form, desto maffigare känns resultatet. Nu såg ni, nu gjorde jag 3 nedstick åt ena hållet så här.
3 åt andra hållet och så körde jag det sista snittet här då. Och på så vis så får jag upp lite fart när jag skär. Om jag vänder på träbiten så kan ni se här hur det ser ut efter man har hållit på en stund. Jag matar på med, ska jag skära från det här hållet, med snitt så här allt eftersom, och till slut så börjar man ha en relativt stor yta. Här kan ni se hur ett mönster är på väg att börja växa fram. Om man vill nu, de här rutorna är ju fin som de är, men om man vill så kan man lägga till lite ytterligare dekor i de här rutorna som har blivit här. Och till exempel blomman som vi ser här är också ganska enkelt att göra. Jag gör så att jag går in från sidan. Så tänker jag att jag har en mittpunkt i den här rutan. Och så lägger jag bara 2 snitt mot den mittpunkten. Det behöver inte vara jättedjup. Utan bara ytliga snitt här, så börjar en liten blomliknande karvsnitt komma fram. Så jag har alltså gått in gjort 2 snitt från varje sida här in mot mitten. Så då får jag fram en blomma. Här ser ni att jag har gjort en annan variant. Jag har gjort 2 snitt, eller 3 snitt blir det här också. Här har jag bara kommit in med ett nedstick och ett nedstick till, hitta vinkeln och bort med materialet. Nedstick och nedstick och bort. Gå inte för djupt när ni gör de här, så att ni försvagar veden här runt omkring, och då är det lätt att det chippar bort en liten flisa så där. Utan effekten får man även om man gör ett ganska grunt nedstick här. Ett annat alternativ kan vara att vi vill lägga någonting. Ni ser, här har jag gjort så att jag har ett litet, jag visar så här, ett snitt i själva fasytan här. Så då kan jag gå in även där. Jag gör 2 stycken samtidigt här med. Räntar det på lite. Och skär bort. 3 snitt. Sen har man kommit väldigt långt. 2 nedstick och ett snitt som tar bort material. Så att det är egentligen bara fantasin som sätter stopp för hur mönstret blir och vad man kan göra. Här uppe har jag påbörjat en liten variant. Jag tänkte jag skulle göra som en liten zigzag-mönster här istället. Så jag har skurit ut ena sidan. Och nu ska jag gå in från andra sidan och skära fram. Och då kommer jag gå ifrån de här rutorna, de här stödlinjerna lite grann. För att få fram den effekten. Så då blir det lite grann mer på frihand. Men jag hittar mitten här. Och så vinklar jag ner. Principen är exakt densamma som jag precis har visat. Men jag gör lite mer utanför de här linjerna. Så här ser ni början. Och nu ska jag bara ta bort material här. Då kommer ni förstå vad det är vad typ av mönster det är jag håller på att göra här. Ser ni här, då får vi helt plötsligt en zigzag-form här som
är väldigt dekorativ och fin. Ja, det här är liksom grunderna. Det går ju att utveckla och hitta nya varianter på såna här typer av karvsnitt. Lägger man på lite färg på de här, så då får vi ju ytterligare en dimension i de här mönstren och strukturen som man vill ha i veden. Och få de här karvsnitten och poppa lite grann rent visuellt. Så det går att göra hur mycket som helst. Så det är väl lite grann det jag tänkte att vi skulle göra under den här filmen. Och hoppas att ni har tagit till er och kanske lärt er någonting och blir lite sugen att testa på. Som sagt, det här är en fantastiskt fin sysselsättning man kan hålla på med hemma vid köksbordet. Väldigt avslappnande och det är otroligt stimulerande att bara se liksom mönstret växa och ta form allt eftersom. Så med det vill jag tacka för mig och kommentera gärna om ni har önskemål på andra filmer från oss. Så ses vi säkert fler gånger. Hej då!